börjar leka dem helt plötsligt. Bruce? Det är det enda han bryr sig om. Han har också såhär virvlar i rumpan. Ja. Men det ska de ju ha. Nej, det har inte balder. Har inte balder, ja. Nej, titta. Det är inte så roligt. Ja. Men alltså, nästan alla har ju det. Snabbsen har jag också det. Ja, det är färdig med, men... Men balder, han är balder, vet du. Han är speciell. Nej, men någon hade bara en virvel på ena. Bruce! Ja.